Hej och välkommen hem till mig på en lite annorlunda chassivideo. Det är nämligen som så att jag har köpt ett helt nytt chassi och det händer inte varje dag. Och det handlar främst om att jag har varit på jakt efter ett nytt chassi till vardagsrummet under ganska många års tid. Och för er som inte har hängt med på några av de tidigare livestreams som jag har gjort när jag har byggt nya komponenter i min vardagsrumsdator. Jag har även några gallerier uppe på sajten som kretsar mycket kring det här vardagsrumsbygget. Vilket egentligen grundar sig i att jag har flyttat mycket av mitt spelande från skrivbordet som jag har i sovrummet till vardagsrummet. För att jag tycker att det är ganska skönt att sitta i soffan och spela. Ibland spelar jag ju på en spelkonsol också, en PS4 Pro. Men jag tycker generellt sett att den är lite tillbakadragen när det kommer till bildfrekvens. Så därför är det väldigt trevligt att kunna fläska på och bygga en ordentlig speldator för att få lite högre bildfrekvens och möjlighet att fläska på grafikinställningen lite grann. Och sen finns det ju ett annorlunda spelbibliotek på PC också ställt mot konsol, så är det kul att ha båda delarna. Problemet med att bygga saker till vardagsrummet är att man kan inte ställa ett tower-chassi mitt i vardagsrummet. Eller det är klart man kan, det är många som gör det. Men jag vill gärna att det ska passa in i tv-bänken, i det vanliga facket som sitter i tv-bänken. Och tills nu så har jag haft ett Silverstone-chassi som heter ML07 vill jag minnas. Och det har ändå funkat förhållandevis bra för vad det är. Men det är ändå ett ganska gammalt chassi. Det har lite gamla saker för sig. Det har exempelvis en plats för en så här slimline CD-läsare som egentligen inte behövs. Det är väldigt mycket utrymme på insidan som går åt till typ så här SSD-enhetslagringsmonteringspunkter som egentligen inte alls behöver vara så stora. Det är mycket yta i det här chassit som ändå är ganska litet som går åt till typ ingenting. Och det finns egentligen inte ett jättebra ventilationstänk i det heller. Grafikkortet ska suga in luft underifrån och där är det ganska begränsad luftspalt så det blir lite strypt helt enkelt på luftfronten. Så jag har under ganska många år varit på jakt efter, hur ska man säga, det perfekta vardagsrumschassit i desktopformat. Och det är svårt att hitta helt enkelt. Silverstone hade ett väldigt intressant chassi en gång som var utformat efter en speciell moderkortsstandard som jag tyvärr inte kommer ihåg namnet på. Men tanken där var att det var en PCI Express-port som satt på sidan av moderkortet så grafikkortet låg ner med fläktarna pekandes uppåt. Och just det chassi de visade som prototyp som jag tror faktiskt baserades på det som jag har här. Då fick man plats med grafikkort med upp till 3 stycken kortplatsers kyllösning. Och det är lite det jag har varit ute efter. Ett chassi som har en ganska praktiskt tänk när det kommer till ventilation snarare än att formen ska inte gå för funktionen men det får gärna se helt okej ut. I tv-bänken kanske gärna matcha typ mitt slutsteg som jag har ståendes bredvid. Men helst ska det vara mer praktiskt på insidan. Tanken ska vara att det ska vara lätt att bygga i det. Det ska finnas gott om utrymme för grafikkortet. Grafikkortet får väldigt gärna också suga luft ovanifrån snarare än underifrån så du får lite mer fritt spelrum här uppe. För där finns det ändå en ganska bra spalt i tv-bänken. Likaså så vill jag också att chassit ska vara tillräckligt stort för att rymma lite större lågprofilskylare och inte behöva gå ner till de här riktigt låga varianterna som det finns med vissa SFF-chassin. Och jag tror att jag hittar någonting som faktiskt kan funka nu. Det här är ju ingen recension på något sätt utan det är mer en genomgång av det här chassit som jag sprang på av en slump. För det är från ett ganska, hur ska man säga, i Sverige okänt företag. Det finns säkert många som vet vilket det är. Men jag har bara hört talas om dem via andra vägar. Eller jag har hört talas om ett av de chassierna de hade. Företaget heter Slyger. Det är ett amerikanskt företag. De har en modell som heter Cerberus X. Vilket är ett av världens minsta ATX-chassin. Som vissa kanske har sett. Men de tillverkar en massa olika chassilösningar. Främst i det här small form factor segmentet. Som jag tycker är väldigt intressanta. Jag har sprungit på många amerikaner som har snöat in och börjat köpa de här chassierna. De har ju några varianter som ser ut ungefär som Ghost S1 eller Dan A4-chassierna. Och det var ju de jag såg först. Bara, men det här ser ju ganska sunt ut. För de hade ett bra tänk när det kom till ventilation med väldigt, väldigt stora öppningar på sidorna. Och då tänkte jag så här, undrar om de har någonting mer intressant i sitt sortiment. Och helt plötsligt så springer jag in och bara, fan, de tillverkar ju konsolliknande PC-chassin. Och det heter jag 2 stycken chassin. Först så trillade jag in på ett som heter Console. Och det såg ju trevligt ut, men det såg lite för lågt ut. Det hade bara plats för 2 stycken kortplatser för grafikkortet. Och så var det ganska begränsat när det kom till processorkylare. Men, förutom Console så har de en annan variant. Och det är den som står framför mig här, som heter Console. Som är världens fånigaste namn, jag vet det. Alltså console och swole betyder att det är lite större. Så console. Det är till och med ett kodnamn från början. Men det bar vidare till produktion. Så nu heter den console. Jag köpte inte chassi för dess fina namn. Utan mest för att jag gillade egenskaperna hos det.
Det roliga med Slager som företag är att de är ett sånt här bildtrådföretag, så de tillverkar allting på begäran. Så när man beställer så ska de tillverka det och sen så skeppar de iväg det. Och det innebär också att man kan göra vissa tillval eller ändra vissa element hos chassit. Oftast är det inga stora grejer, men det finns vissa små grejer som kan ändra priser exempelvis. Det kan bli billigare, det kan bli dyrare. I fallet med det här Consworth som jag har framför mig här så kan man exempelvis ändra frontpanelen. Den är tillverkad av aluminium, så här lite halvtjock aluminiumplåt. Ser ändå ganska cleant ut. Och den har ju USB-portar i framkant, en vanlig USB-A, en USB-C och så ljud in- och utgångar. Man kan välja faktiskt att få den här plåten helt slät utan de portarna om man vill det. Jag tror faktiskt att det kostar mindre då också. För de behöver inte skicka ner portarna. Och det är på sitt sätt ganska trevligt. Jag kände däremot att jag vill gärna ha någon form av USB-port framåt om man vill koppla in en extern SSD eller någon form av dongel till någon mus eller sådär. Så det kändes ändå ganska rimligt. Annars så har de en sån här, kallas det vandalbrytare, en sån här säker strömknapp med integrerad powerled också. Så ganska cleant chassi liksom. Vilket var det som fick mig att fastna för det. Eller framförallt är det praktiska som fick mig att fastna för det. Jag tänker att vi kan kolla runt lite snabbt på det. På sidorna, det är lite små ventilationsöppningar. Det finns även monteringshål här på sidorna. På båda sidorna. Tanken är, det är till och med någon form av arv från Slagers början. När de började tillverka chassin, där de tillverkar väldigt mycket rackchassin. Så det är möjligt att sätta rackmontering på det här chassit också. Men sen finns det också en till aspekt av det. Att det är ett desktopchassi. Men det går även att ställa det upp på högkant. Och Slager säljer då som tillval en bottenplatta så det ska bli mer stabilt. Och även handtag då om man skulle vilja ha det mer portabelt. Bära med sig på LAN-partyn eller hem till polare och så vidare. Ändå en ganska kul grej om man skulle vilja välja till. Det kostar ju extra givetvis. Så det är ingenting för mig. Jag vill ju ha det liggandes ner. Men man kan också ha det stående så här på skrivbordet. Då tar det väldigt lite plats. Så man får potentiellt sett väldigt mycket bättre ventilation så också. Om vi kollar på toppen så är det två stycken stora ventilationsöppningar och det var lite det här som fick det, som huckade mig på det här chassit. Att en av de här ventilationsöppningarna det är själva insuget för grafikkortet och den andra ventilationsöppningen är insugen för processorkylaren. Och de är ju väl tilltagna. Jag hade kanske velat se att det var lite mer glest mellan de här metallpiggarna till hålen. Det känns lite tätt här. Jag vet att några Slagers andra chassin har mer liksom genomsläpp på sina ventilationsöppningar. Men jag tror att det är en estetisk grej det här också. Så det är lite form för funktion på den fronten. Men jag kanske får klippa upp det här sen. Jag kommer nog landa i någonting där jag får modda det här chassit lite grann ändå. På undersidan så ser vi ett insug här också för nätaggregatet. Och sen finns det även två stycken utblås här faktiskt. För det går nämligen att montera in två stycken fläktar i det här chassit. Men det ska vi kolla på när vi går mot insidan. Och se att vi gör det på en gång så vi kan se what all the fuss is about. Toppen sitter med snabbfästen. Snabbfästen sitter jäkligt hårt. Det går helt okej. Okay. Hoppas inte det låter allt för mycket. Så kan man lossa på det i bästa fall. Slager har fått en hel del skit för de här snabbfästen. Att de sitter för hårt. Och jag förstår varför. De sitter nämligen jättehårt. Sådär. Så, nu är det loss. Den här toppanelen. Den känns lite hembyggd faktiskt. Det märks att det är ett småskaligt företag som inte tillverkar saker med massproduktion direkt. Det känns helt okej kvalitetsmässigt, men det är ju ett mindre företag om man säger så. Insidan, extremt avskalat. Inte så mycket som händer här egentligen. Men om vi kollar så finns det egentligen tre stycken distinkta punkter. Fyra kanske om man skulle hårdra det, men vi säger tre stycken så kan vi komma till den fjärde sen. Det finns alltså plats för mini-TX-monokort här borta. Egentligen inga konstigheter, påminner väldigt mycket om mitt Silverstone-chassi layoutmässigt. Framför monokortet så får man plats med nätaggregatet som sitter på en lösdragbar bracket här. Det är antingen SFX eller SFX-L som gäller där. Men Slager själv rekommenderar SFX för att SFX-L blir lite tight här med kabeldragningen. Och med handen på hjärtat så finns det sjukt bra SFX-agg där ute, så det finns kanske inte någon jättestor poäng med att köra med ett SFX-L. Jag kommer köra med SFX, så får vi se exakt vilken modell det slutar i sen. Jag funderar nämligen på att uppgradera det jag har i min nuvarande dator som är en 450-wattare till en 650-wattare. Vi får se. Det stora paradnumret dock är ju här borta där grafikkortet ska ta plats. Så här finns det verkligen jättemycket utrymme. Här har man dedikerat extremt mycket utrymme för att det ska få plats väldigt många olika modeller helt enkelt.
Och där här handlar alltså om upp till 3 stycken kortplatser, vilket borde svälja nästan alla de här eftermarknadsmodellerna som kommer ut nu. Och jag menar, siktar man på grafikkort i den övre skolan, säg RTX 2080 uppåt, då är nästan alla eftermarknadsmodellerna 2,5 slottskylare. Och de går liksom inte in i de här riktigt kompakta chasserna. Så då måste man liksom handplocka någon modell som kanske inte är så jättekul i kyllösningen. Så det, jag vill komma bort från det. Jag vill kunna rotera grafikkort, jag vill inte behöva tänka på storleken på dem. I det här chassit får man in 325 mm på längden. Det är väldigt väl tilltaget för den här typen av chassi. Upp till 3 kortplatser. Och sen på höjden så finns det faktiskt en liten kul twist. Det går att få in grafikkort upp till 155 mm på höjden. Vilket är såna här lite mer bastanta modeller. Från, jag tror exempelvis MSI har några så här, där kretskortet är helt bananas på höjden. Och det som är tricket här är att det finns en flexibilitet i hur strömkabeln är utformad. Som många andra sådana här chassin så är strömkabeln egentligen en förlängningskabel som går på insidan. Den levereras löst med det här chassit. Det här går att utnyttja på lite olika sätt. Jag ska trä in den så ska jag visa. Antingen kan man använda den på sedvanligt sätt och då bara dras den bort till nätdiagnostet och tar bort den. Sådär. Då sitter den ju bara rakt upp och ner. Problemet om man gör så här, det är att den blir ju egentligen topppunkten för grafikkortet när det monteras. Vilket innebär att om man monterar in ett grafikkort här nu som är 155 eller högre, då kommer det slå i den här. Och det vill man ju inte. Om man nu har köpt ett sånt grafikkort och inte kollade upp restriktionerna innan. Däremot så har Slayer en liten, alltså det är inte världens mest graciösa lösning, men den är funktionell och det är problemorienterat. Är det. Problemlösningsorienterat kanske det är till och med. Och det är en sån här liten plåtadapter som man kan sätta här på baksidan. Sen finns det egentligen en liten plastgenomdragningsgrej man kan ha där också. Men jag ska bara visa principiellt hur det här funkar. Så där, de kallar det för en pigtail-adapter. Och genom att dra den kabeln genom den istället, då innebär det att man friar upp hela det här utrymmet här. Så man får in ett högre grafikkort. Och jag gillar ändå det tänket. Det är ganska smart liksom. Så jag tror inte att jag personligen kommer behöva det. Men det här var ett tillval då. Så man, by default så är det den här vanliga att du bara skruvar fast själva strömkabeln här. Men jag köpte till den här, kostade väl typ en 50-lapp eller någonting. Det är ganska mycket pengar för en plåtbit. Men jag känner att jag vill ha den i framtiden om jag skulle få för mig att köpa något av de här superfläskiga grafikkorten. Men annars så är det ju då en medföljande PCI Express förlängare. PCI Express 3.0 då. Och det som är finurligt där är att den är förhållandevis lång då, så att den går att montera på monokortet och sen ligger den då bakom själva grafikkortet, så grafikkortet ligger ner i chassit med fläktarnas pekarnas uppåt, så de kan suga in luft från taket. Det är det jag är ute efter för att få bättre ventilation helt enkelt. Och detsamma gäller egentligen här borta då för monokortet och processorkylaren, där den kommer suga in luft då från de här andra ventilationsöppningarna. Och det går in modeller av processorkylare med en maximal höjd på 75 mm. Och det finns en kompatibilitetslista på Slygers hemsida. Och det är väldigt många lågprofilskylare som går in under den kategorin. Bland annat då den modellen som jag använder, som är en Shadowrock LP. Men jag vill även minnas att exempelvis Noctuas L12S-variant ska gå in också, som är ganska populär bland de här lite större lågprofilsvarianterna. Den fjärde lilla grejen som går att stoppa in i det här chassit är egentligen här borta, nämligen 2 stycken 2,5-tums SSD-er. Vilket råkar vara så att jag har 2 stycken 2,5-tums SSD-er, så det passade in bra på min kravspecifikation här också, som jag ska försöka gaffla in där på något sätt. Det ser lite småtajt ut faktiskt, men det ska bli intressant att se. När det kommer till ventilation i övrigt, förutom den här naturliga ventilationen som där själva komponenten i sig drar luft utifrån, så finns det även möjlighet att montera in 2 stycken fläktar i det här chassit. Och det gör man under den här riserbryggen här i botten. Så vi går nämligen in 2 stycken 120 mm fläktar här i botten. Och i grundutförande då, som chassit ser ut nu, då är det konfigurerat enligt att kunna montera in ett grafikkort med en 3-slots kyllösning. Och då sitter den här PCI Express-förlängaren i sin nedre position. Och då går det in fläktar med en maximal höjd på, eller tjocklek blir det väl, 15 mm. Och det är ju sådana här lite tunnare 120 mm fläktar. Exempelvis Nocta har ju några väldigt bra sådana som jag har använt tidigare. Men om man använder sig av lite tunnare grafikkort med, som bara använder 2 kortplatser, då får man faktiskt in grafikkort med en tjocklek på 25 mm. Så det är ändå ganska trevligt om man nu ändå inte har ett så tjockt grafikkort, så kan man använda sig av tjockare fläktar, för de är generellt sett, de flyttar ju mer luft helt enkelt.
och har potentiellt att de kan bli lite tystare också. Det Slager säger själva är att de rekommenderar att man använder fläktar, alltså att chassit egentligen är utformat att det ska sitta två stycken 120 fläktar i botten som blåser ut värme, så in från toppen och ut i botten. Och de man kan köra det utan fläktarna, men då rekommenderar de att den gemensamma effektuttaget från komponenterna ska vara under 300 watt. Men även om man har det så rekommenderar de fortfarande att man ska använda fläktar för bättre ventilation. Och jag tror väl att när jag väl bygger det här sen så kommer jag troligtvis att använda mig av fläktar. Så får vi se om jag kommer kunna använda mig av två stycken lite tjockare noctua-fläktar än om jag får satsa på de här lågprofilsvarianterna och bara köra med väldigt lågt varvtal eller någonting. Så det ska bli intressant att se. Men jag hade väl egentligen inte tänkt att bygga någonting i det här chassit idag. Även om jag är i princip redo att skulle kunna flytta över allting. Men det är, jag håller på att fundera på om det är någonting jag ska justera i mitt nuvarande bygge. Jag är ganska nöjd med det som det är just nu. Baserat kring en Ryzen 5 3600, ett RTX 2080-kort och ett Corsair SF450-nätaggregat. Och det jag funderar på är att byta ut där SF450 mot den andra generationens SF600. Så 600 watt med 80 plus platinum cert. Och så medföljer det såna här lite fina individuellt slivade kablar också. Så jag är lite sugen på att uppgradera på den fronten. Så får vi se hur det blir med det. Jag har inte ens gått in på egentligen processen att köpa det här chassit. Jag har ju köpt det för egna pengar. Och från början så var jag inne på det. Men okej, ska jag beställa det här från USA, från Slager? Ska de bygga och skicka hit det? Så blir det jättemycket strul med att det fastnar i tullen och grejer. Och ja, det blir alltid en cirkus. Men sen visade det sig att det tydligen fanns en europeisk distributör då. Så via dem så kan man beställa, de fixar allt med, de har något avtal med Slager, så de fixar allting med porten. Så man beställer allting via dem, de skickar hålet till Slager som bygger allting på begäran. Sen skickas det då till Slovakien där den här distributören, jag tror de heter Density, sammanställer allting och sen skickar de det helt enkelt till Sverige. Och grundpriset på det här chassit är 199 euro. Det är ändå, alltså det är dyrt, men det är inte jättedyrt för ett småskaligt produktionschassi. Många av de andra SFF-chassin är nämligen svindyra. Och jag tror att det jag får betala i slutändan med de här tillvalen med den här pigtail-adaptern på baksidan och med frakt då, så tror jag det gick på typ 225 euro. Och av någon anledning fick jag världens sämsta växlingskurs. Jag tror att jag betalade runt 2500 spänn i slutändan. Jag tycker ändå, alltså jag personligen tycker att det är rimligt för den här typen av nischat chassi. Så får vi helt enkelt se, jag har inte ens byggt i det här. Jag har bara packat upp det och kollat lite på det och tycker att det ser vettigt ut. Men jag måste flytta in komponenter i det och jag tänker ju inte, det här är ingen recension. Det är mest, jag vill bara visa, jag blev lite upphetsad över att jag köpte ett nytt chassi. Det är så sällan man hittar någonting som man verkligen känner sig typ nöjd med. Men jag kanske kör någon form av, jag gör det till ett sommarprojekt helt enkelt. Och kanske kör någon form av livestream när jag translaterar allting från det gamla chassit till det nya och bara jämför lite vad som händer. Och sen får jag väl följa upp med om det blir någon skillnad helt enkelt i ventilation eller om det är någonting som känns dåligt. Men ja, det var allt för den här gången. Men lämna gärna någon kommentar om ni också är intresserade av den här typen av lite mer obskyra vardagsrumschassin. De flesta satsar ju mer på det här, ja men de ghost-liknande SFF-chassin. Jag tycker inte det är så många som bygger i de här desktop-varianterna som är mina favoriter. Men det vore kul att höra vad ni tycker. Jag länkar in den här diskussionstråden också i beskrivningen till videon.